62 foot tone, best time tall at M, do F of X elikamad. F of X elikamad. 2X adarama. M, biskule best time M. Ja. F of 3 elikamad 0. Det vill säga, vi har X elikamad 3 och Y elikamad 0 betyder det. Alltså, den här elikamad 0. Okej? Så har vi 2 multiplicerar med 3 är därmed m är lika med 0 betydare. Så har vi 6 är därmed m är lika med 0. Så där är vi både med 6. Så den här är 0 nu. Så har vi m är lika med negativ 6. B, vi gör exakt samma. Så har vi f av 5 är lika med 15. Då har vi 2 multiplicerar med 5. Och därmed m är lika med 15. Där har vi minus 10 där. Minus 10. Den här blir 0. Inklusive den. M är lika med 5. C. Där har vi 2. Nej. F av x. F av negativ 5 är lika med 1. Så har vi 2 multiplicerar med vårt x är negativ 5. Negativ 5. Och därmed m. M är lika med 1. Det här är negativ 10. Så där är vi båda led med 10. Så den här blir 0. Så har vi m är lika med 11. D. F av negativ 3 är lika med 3. Så har vi 2 multiplicerar med negativ 3. X är negativ 3. Och därmed m är lika med så om vi subtraherar båda led med 6. Ni adderar den här gången. Därför vi har negativ 6. Kanske jag visar det. Jag har inte visat det. På andra. Det första där. Det här är negativ 6. Adderar med m. Är lika med 3. Så om vi adderar båda led med 6. Så har vi m är lika med 9.